Så vi tar det här igen med hur man hanterar den här building padden. Jag har en building pad här. Och den här, den vill jag kunna flytta på både i höjdled och ställa in storleken utanpå den och så vidare. För att göra det så måste jag ta tag i själva plattan här. Det vill säga den som kallas för pad. Och för att lättast göra det så kan jag använda min tab-tangenten på tangentbordet när jag håller musen över. Tab-tangenten, den tillåter mig att få tag på den. Så när jag står här och ska markera, då använder jag tab för att hitta rätt. När jag väl har gjort det så kan jag gå till sidan. Så, och så kan jag flytta den upp och ner. Jag använder den här view-cuben här uppe för att titta åt olika håll. När väl plattan är markerad så kan jag dra den runt omkring så här. Och jag kan också välja Edit Boundary för att byta form på den. Här kan jag ha ungefär vilken form jag vill. Jag kan göra till exempel en sexkant. Eller om jag vill ändra nu igen så kan jag göra kanske en sån här lite mer oregelbunden form på min bild här. Så det här kan bli lite så som vi själva har.